Hej, jag heter Johan Falk och det här är en video med en lite nyare version, lite bättre version av sättet att markera färger i Google Kalkylblad som jag visade tidigare idag. Nu finns det en ny sida, jag har uppdaterat skriptet lite grann och om man går till korta.nu/iPadMatris så kommer det till ett ställe där du inte behöver göra någon egen kod utan allting går att använda rakt av. Du blir tvungen att godkänna appen. Då gör man så här. Om du inte är inloggad på Google måste du göra det först. För att godkänna att den hanterar kalkylark, det är för att den ska kunna ändra färger. Och så måste du godkänna att den kan leta filer i din Google Drive. Det är för att du ska kunna söka efter kalkylblad som du vill kunna ändra i. Och sen så kommer den här också spara lite data. Vilket kalkylblad du jobbar med och vilka färger du använder och sådär. Om du godkänner det så får du upp en sida som inte är vacker men som funkar. Den ser ut så här. Jätteful är den. Här kan du söka på kalkylblad. Om du har någonting som heter någonting med test så kan du söka på det. Och så får du fram de som du har fått fram här eller som finns där. Då. Vi kan ju se Doctopus test. Testar vi här. Då får du upp alla flikar som hör till det blad eller det till det kalkylbladet. Så väljer du och så får du upp träffar här. Oj, här var det grejer. Och så kan du börja färglägga helt enkelt. Välj en färg, färglägga, välj en färg, färglägga. Klart. Så typ. Och du kan ändra till andra blad. Student submissions, jättebra här. Och så får du upp innehållet i det kalkylbladet. Så slipper du installera skriptet själv eller liksom skriva kod och ha det. Du blir då begränsad till bara de här färgerna. Och förhoppningsvis räcker det. Hoppas det är användbart. Vi ses. Stället att hitta det här är alltså korta.nu iPad matris. Där har du. Hej då!